När jag ska montera på gångjärnen. Så jag lägger dörren åt sidan. Gångjärn i alla fall. Och de bygger på det sättet att den lilla fliken här i mitten, den sitter fast i skåpet. Och den stora fliken sitter i dörren. När dörren sitter på plats så kommer det se ut så här. Jag markerar ut var gångjärnen ska sitta till att börja med. Jag sätter kanten 3 cm in. 3 cm in. Jag sätter små skruvar i den inre ner i sidan här på skåpet. Det som jag behöver göra nu då, det är ju faktiskt att börja märka ut var ska jag sätta skruvarna. Och om jag bara sätter en skruv rätt ner här så blir det väldigt svårt. Så därför markerar jag först. Och då finns det ett knep att göra med den här. Om ni ser på det här gångjärnet så är det en rulle här kan man säga. Den insidan på den här rullen ska ligga i jämnhöjd med sidan på skåpet. Så jag kan visa det. Då kan man när man ska göra inställningen. Gången ska ju vara så egentligen. Om ni ser här. Men när jag gör inställningen vänder jag på det. För då har jag ett stopp där som gör att jag kan markera ut var hålen ska vara. Sen tar jag sylen. Och så är det hål som är i mitten där. Mitt i det tar jag med sylen. Om jag tycker det är lättare så kan jag till och med göra med en liten penna. Göra en cirkel så. Och så sätta sylen precis mitt i det hålet. Så där. Där har jag fått den mitt i. Sen så tar jag och lägger dit gångjärnet. Och då lägger jag det inte på det här hållet längre. Utan då vänder jag det så som det ska vara. Tar jag i den. Och skruven jag använder till de här gångjärnen, det är en 2,5 mm tjock. Sen så olika längd beroende på vad jag har för material. Men just i detta fall så är 2,5 gånger 10. Så den ser väl okej ut. Så upprepar jag det med nästa. Nu när jag ska sätta dit dörren så måste jag ha den utfälld. För gången ska vara så här då. Och då kan jag göra så här. Att jag letar upp träbitar och lägger under här. Så jag får stöd när jag ska skruva fast det här. Men är det sån här litet skåp så brukar jag göra på ett annat sätt. Då skruvar jag fast lilla skåpet i bänken helt enkelt. Och så lägger jag den här dörren in till. Det som man ska tänka på nu då, det är ju att kanten där blir precis rak. Och kanten där blir precis rak. För då kommer skåpet stämma sen när jag stänger in det. Nu gör jag på samma sätt här. Motsvarande hål där jag satt en skruv förut. Det hålet, där sätter jag en liten skruv. Och motsvarande här. Där då. Där sätter jag en liten skruv. Hade det nu inte stämt det här att det hade hamnat kant i kant eller jämnt överallt. Då hade jag naturligtvis fått öppna här. Och justera åt det hållet som det hade behövts. Och då har jag två oanvända hål. Som jag faktiskt kan justera i. Beroende på åt vilket håll det behövs. Men nu behöver jag inte det så nu kan jag sätta i de sista skruvarna också.